vapnet för fan! Stick härifrån för fan! Nej för fan, det var den andra. Nej fan, jag såg aldrig ansiktet på. Fan vad taskig du är. Men utnyttja reglerna för fan. Visst ni för fan fabricerade? Nej för fan inte att det var frun! Vad fan är det här? Fy fan, klart som fan att det inte går. Välj väl för fan själv, gör inte. Vem fan är Anna Karina då? Hur fan inre känns det? Ja, jag är lätt. Nej, men, ja, men ingenting är upp... Ja, vad fan. Nej, för fan. Ja, men vad... Jo, för fan. Men vad fan håller du på med? Du måste ju för fan släppa in och se vad du gör. Fan! Hur fan kunde de veta det? Men för fan, Torbjörn! Vad fan? Nej, inte fan. Ja, då får de skynda sig som fan. Vad fan? Vad fan? Ja, men vad fan, ska vi skitta i Haag då? Fan, har du och Sellberg gaddat ihop med dem där eller? Det är för fan du som ringt och tjatat på honom och inte tvärtom. Du... Ah, fan. Ja, vad fan tror du? Sätt för fan inte på den igen. Fan. Bort som fan. Och vem fan som ligger bakom det här? Vad fan ska jag göra då? Skit i väskorna för fan, det väntar för fan inte på mig. Fan. Eller vad fan som helst. Nej, men för fan, du är med barn. Men vad fan är det som tar sån tid? Vad fan säger du? Fan också. Vad fan? Vad fan? Vad fan? Vad fan? Vad fan? Jo, för fan. Men vad fan har hänt? Vad fan? Nej! Vad fan? Vad fan? Eller vad fan kallar man det? Men vad fan? Nej, häng kvar för besked. Fan. Vad fan? Nej, men vad fan? Kom igen nu. Vad fan? Vad fan? Nej, fan, förlåt. Fan. Nej, men vänta nu. Vad fan säger du? Nej, men vad fan? Eller? Vad fan? Aj fan, du. Nej, fan. Fort som bara fanns. Vad fan säger du? Men vad fan? Nej, men vad fan? Vad fan? Fan. Vad fan? Jag får... Men vad fan? Vad fan? Fan. Vad fan du då? Vad fan? Du är fan inte klok. Vad fan hände? Vad fan är det här för skit? Tänk för fan! Fan! Det här är ju för fan inte klokt. Vad fan, de visste mycket väl vem jag var. Vad fan svarar du inte för när man ringer? Men vad fan säger du? Men vad fan? Du är för fan chef nu. Jag skiter väl för fan i politik. Men vad fan, kom jag igen jobbar. Hjälp tjejerna lite nu för fan. Ja, vad fan. Okej, okay, tack. Vad fan? Fan, vad trött jag blir. Men vad fan? Vad fan är det? Ja. Vad fan har du gjort? Men vad fan? Du vet, jag kan inte. Ja, fan. Du fan. Säker, vad fan håller du på med, va? Jag ska fan inte knarka om man redan är dum i huvudet, du. Alltså, vad fan? Men vad fan håller han på med? Vad fan, du måste... Vad fan gör vi? Vad fan är det som händer? Men vad fan, har det hänt något? Åh, fan, fin besök. Fan. Fan. Nej, men vad fan? Fan. Men vad fan, du blöder ju. Du blöder där uppe. Jag fan såga ner det. Jag ska fan bara lyssna. Fan, Frank. Fan. Sen att du råkar springa åt fel håll, vad fan. Ja, inte fan för ett transin här. Vad fan ska du med en advokat till? Jag såg fan inget fel. Besiktningsmannen såg fan inget fel. Fanskapet, han bara var ute i 2 minuter. Ja, fan. Hur fan visste du att han var inblandad i rånet? Fan, det är för många miljoner. Fan. Fan! Jag springer och springer. Men fan ingenting. Nej, men fan. Jo. Driver du med mig? Oh, fan. Du stinker. Vad fan är det som händer? Fan. Hur fan är det? Det var ju mig. Men det var ju för fan nödvändigt. Vad fan håller du på med? Skiter vi för fan i bevis? Fan, Patrik. Nej, för fan, gör inte det. Nej, fan. Vad fan heller? Nej, för fan, det går inte. Inte nu. Men vad fan? Fan. Jo, fan. Alltså, hittar vi inte om det var... Vad fan? Nej, vad fan? Gör det själv, för fan! Vad fan håller du på med? Vad fan? Vad fan? Eller vad fan hon nu är? Nej, fan, vi går in. Nej. Lyssna på mig nu, din dumme. Fan. Du ska fan inte tro att vi låter dig snacka med någon. Vad fan gör jag? Vad fan? Det ser jag över. Vad fan säger man? Fan, vi ser henne. Fan! Vad fan händer? Fan! Det var så fan. Vad fan har hänt med dig? Vi måste ju för fan få Lasse och vittna. Fan så mycket större. Jag måste veta vad fan det är frågan om. Vad fan är det här? Något vet du väl för fan. Gör vad fan du vill, men inte nu. Stoppa mig så får du fan skjuta mig. Skicka ut den här informationen till alla ni kan, fort som fan.